Holmen som det ser ut här, ja. Först norskan och sen Westin. Jajamän. Och då har ju Westin gått väldigt fint så här långt. Och startade alltså en minut efter Matikainen, ska ni veta. Titta vilken härlig bild. Håller ni inte med om det? Hon åker hur elegant som helst här. Väldigt fint kör hon. 47a först är det Jebava, hennes struntar vi. Sen kommer alltså Dalmo och bakom henne Marie-Helene Westin som då är tvåa på 16.49 och bara är 3 sekunder efter. Här är rätt sova vid 11.3. Där är rätt sova. Ryskan går väldigt, väldigt fint. Verkar väldigt pigg. Nu ska det inte heller då dröja länge förrän vi får, här får vi alltså en ny ledare som ni ser med stort, stort försprång tar rätt sova ledningen där. Nästan halvminuten före sin landsmaninna Petitina. Rätt sova alltså, ny ledarinna vid 11,3 kilometer med 32.50,0. Var det Matikainen och Dalmo och Westin någonstans? Snälla, snälla, snälla. Där kom hon. Där är Westin. 32.25 nu. 32.50 har alltså rätt sova. Där ser ni. Hon har en bit kvar, Marie-Helene Westin. Har hon passerat Bonne Matikainen och Dalmo? Det kan vara på det viset. 40 där, då har hon 10 sekunder på sig fram till Restsovas tid. Och det kommer hon inte att klara för hon har en bit kvar. Där är tiden ute jämfört med ryska, men hon är inte så där förskräckligt långt efter, Bjarne. Det är inte många sekunder. Det är inte mer än 10 sekunder hon är efter. Hon passerar där och då är hon 10 sekunder. 10,1 sekunder efter och Westin är på andra plats och går väldigt, väldigt fint. Ja, hon går väldigt lätt, men vi måste komma ihåg att ryskan var väldigt lätt här och for väldigt smidigt upp över. Det var inga problem för henne. Så att, men vi vet ju det att Marie-Helene, ja, har en bra spurt. Hon brukar gå väldigt bra sista kilometrarna. Men ryskan ser ju oerhört fräsch ut när hon kommer här. Full av krafter kvar, full fart är det på henne. Blir det guld eller blir det silver för Restova? Det är ju den stora frågan. 50 meter kvar för Restova. Som kämpar och kämpar och kämpar för hon vet att varje liten tiondel kan vara värdefullt i kampen mot svenskan. Där stannar klockan på 57 och 47,6. 41 sekunder före Petitina alltså, men var är nu Westin någonstans? Här kommer hon. Och då vill jag påstå att Marie-Helene Westin leder loppet. Marie-Helene Westin som alltså är första års senior har varit ett jättelöfte länge. Blir 21 år i maj. Går emot världsmästartiteln på damernas 20 kilometer. Det är som man inte tror sina ögon. Överlägsen seger också. Men kniper man sig ordentligt i låret så ser man nu att det är sant. För här kommer världsmästarinnan, mina damer och herrar, på 20 kilometer. 1987 i Oberstdorf. Marie-Helene Westin ifrån Sverige. 20 meter kvar. 10 meter kvar. Härligt, härligt, härligt. Grattis Sverige och grattis Marie-Helene. Fantastiskt kört. Oj, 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 oj. Säg något, Bjarne. Ja, man ska säga, det är helt ofattbart. Men vi har ju pratat om det här lite grann här dagarna för att vi ska inte vara för optimistiska. Men har Marie-Helene Westin en bra dag, då kan det hända vad som helst. För hon har den överlägsna tekniken. Efter 19 långa år så fick Sverige äntligen...